Jag ska bestämma här strömmens största värde. Och Då tittar jag på den här funktionen och så ser jag hur stor kan den här funktionen bli. Och Då är det så här att vi har här... Jag ska ta och markera. Vi har här sinus 100 pi gånger t. Och Då är det så att det här maximalt, allt det här det kan ju maximalt bara bli 1. Sinus kan variera från minus 1 till plus 1. Det betyder att strömmens största värde, y, är lika med 0,70 multiplicerat med 1, alltså 0,70 ampere.